Känner du bara hur storhet har äntrat salen? Det känns som att nu kan vi göra skäl för att vi har brytt oss in här. Men för att vi är i de här fantastiska gustavianska salarna. Gustavianska, är det ett ord? Jag vet inte, vi googlar inte. I Västra Flygen någonstans. Västra Flygen på Grand Hotel, i ett hörn med otroliga stuckatur i taket. Men i rummet har vi nu fått besök av två personer som vi ska prata med, som är högaktuella både i Sverige och internationellt. Kanske på månen också, förmodligen. I sista säsongen utav Young Royals. Och inte nog med det, en ny film också som heter En del av dig, som kommer i maj. Mina damer och herrar, Edvin Ryding och Felicia Maxen! Wow. Kändes det bra? Jag gjorde rätt. Ja, bra, vilken tur. Välkomna. Tack så jättemycket. För första gången för dig, välkommen tillbaka. Tack. För dig, Edvin. Men Edvin, han är en del av showen, kan man säga. Det är han som kommer med gäster här. Årliga besiktningar. Ja, liksom. Då kommer Edvin. Jag gör en check-up. Vad har hänt i ditt liv sedan vi träffade dig sist? Ganska mycket. Gud, vad äckligt svar. Ganska mycket. Hur fram listan? Ska vi se. Nej, men vi har, nu måste jag tänka, när vi såg sist, då höll vi på att filma säsong 2. Så att sen dess så har ju den haft premiär. Jag har varit på Jimmy Fallon. Jag har en liten skitgrej sådär, men jag var på Jimmy Fallon. Jag ska inte prata om det, som det är städ av i föreningen. Jag vill inte prata. Jag har inte pratat om det så mycket nu. Men nej, men så gjorde det, filmade säsong 3. Och parallellt filmade En del av dig. Som ni gör tillsammans. Ja. Ja. Och ni båda är ju också med Young Royals. Nu är ju liksom Young Royals slut. Det är liksom sista säsongen. Det här är liksom en, det måste känns det någonstans som att det är en del av er som ni nu måste lämna bakom er. Ja, på ett sätt är det ju det. Alltså det, jag tror att karaktärerna är ju, det är liksom, den processen är ju vad den är liksom, att man har kommit nära in på dem och liksom så vidare, och publiken är liksom en annan del, hur deras engagemang, och liksom att man ska alltså flytta ifrån det på något vis. Det är som att flytta hemifrån nästan. Men jag tror att det som är starkast är väl egentligen typ att lämna processen, alltså att få spendera så mycket tid med hela casten och alla, och gå vidare från det liksom. Jag måste säga så här, kan du känna också att så här, när det blir så stort, att du känner att du vill liksom döda den här karaktären och göra dig fri? Alltså, finns det en rädsla att så här, det är han från Young Royals? Att det blir, liksom, det blir stämplad. Det blir som den här Harry Potter. Så ärligt, ja, jo, absolut. Alltså, jag har känt en desperation efter att liksom gå vidare på ett sätt. Alltså, jag är jättetacksam för allt den har varit och liksom sådär, men det är ju lyxigt på ett sätt också att veta att så här, säsong 3 är den sista och att vi går vidare, för då är den vad den är. Det är ett kapitel i mitt liv liksom, och nu kan jag gå vidare och göra andra grejer. Ja, det känns som att man har berättat det som skulle berättas från början. Nu får man liksom ett avslut, det är closure. Det är som exakt. Det känns som att Young Royals vart ju en sån, alltså, overkligt stor smash, om man kan kalla det. Alltså, den blev ju liksom större än vad man kanske ens trodde. Alltså, för min del när jag tittar på det så är det som att den är så mycket större än bara en serie. Med tanke på budskapet och känslorna. Och jag vet när till exempel vi hade det i Omar i radio när jag jobbade på P3. Mailen som vi fick in av folk som bara så, från typ så, en kille som var gay i Syrien. Alltså mycket så här grejer som är mycket större än bara en serie. Och nu liksom, blir det liksom en prestationsångest att upprätthålla den nivån i det man gör? Jag kände det väldigt mycket inför säsong 2. För då kom vi från liksom allt halabaloo med säsong 1 liksom. Då kände jag ganska mycket press liksom, att säga okej, men nu har vi en publik som vi måste förhålla oss till och sådär. Och det var lite kämpigt liksom. Men jag tror att nu inför sista säsongen så var vi alla väldigt så här fokuserade på att så här, det här gör vi för vår skull typ. Och att vi njuter nu av att det är sista gången, och att vi får liksom, vi har lyxen att få stänga liksom, och berätta slutet. Det är inte alla som har det. Hur funkar det när ni spelar in en sån här säsong? Alltså, är det så här, kör ni i 3 månader, 6 månader? Är ni bortresta? Kommer ni hem på kvällarna? Hur funkar det? Nej, men det är ju lite olika. Just med Royals så var det en
3 månaders inspelning. Filmar på Ekerö. Ute på Ekerö. Ekerö? Bärans Woods. Va? Nej. Det var Bärre från Ekerö. Ja, det kommer komma fram. Var på Ekerö var ni? Kageholm. Ja, Kagomslott. Ja, det är min farfars. Släktgodset. Det är på Kageholm. Ja. Åh, jävlar vad sjukt. Fan, jag var så nära men långt bort ändå. Ja, wow. Balt. Nej, men så det är typ som att vara på semester. Bodde ni där i 3 månader? Nej, gud. Det är det blivit kallt. Ja, det blivit kallt. Nej, utan man liksom åker ju hem på kvällen och sover. Får man liksom ta helg? Kan man komma liksom bakis till inspelning? Oj, vad du har kommit bakis till inspelning. Det är minst av 10 000 ord. Men kör ni måndag, fredag, sen är ni lediga på helgerna? Det beror lite på. Ibland kör man 10 timmars veckor och då kör man alltså 10 timmar om dagen och då gör man 4 dagar. Det är 40 timmar per vecka som är lagen. Det är en klassisk arbetsvecka. Alltså till mitt försvar, bara lite slappnägg in. Att så här, ni har ju väldigt tunga spelscener. Alltså, gänget. Liksom. Ja. Min roll är ju mycket mindre. Och ibland så är man så här, men nu är det ett klassrum. Vi ska vara typ i bakgrunden och så här, leka med en penna medan vi lyssnar på en lärare. Alltså, och då är det kanske okej att vara bakgrunden. Ja. Alltså, om man skulle så kanske det är en sån. Hypotetiskt sett. Så rent hypotetiskt. Så. Man bara, jag ser hon rör den här pennan. Hon vill inte fästa igår. Fan vad dåligt. Var hon ute igår? Men vad, ska vi, vad tar du liksom med då? Jag tar nog med mig dels liksom vad den har betytt för folk och liksom mötet med publiken som jag haft. Det har ju varit otroligt, men jag tror framförallt liksom allt det man har lärt sig under 3 år. Ja, alltså 100%. Sen jag är otroligt tacksam över så mycket, alltså inte bara vad jag har gjort för en, alltså karriärsmässigt, men liksom framförallt för alla människor man har träffat genom åren. Genom åren, generellt bara. Och nu så har ju ni spelat in en annan film. Då är det ni två. Kan ni berätta om en film, en del av dig som kommer i maj? Vad är det vi kan förvänta oss? Vad är det för film? Ja, då ska vi se här då, utan att råka säga något. Nej, men det handlar om Agnes, som är min karaktär som jag spelar. Och hon har en äldre syster som heter Julia som spelas av Sara Larsson, som hon idoliserar väldigt mycket och ser upp till och längtar efter att vara mer som. För att hon känns väldigt fri i sitt sätt, hon är väldigt utåt till skillnad från Agnes då, som är mer inåtvänd. Och sen så har vi då Noel, eller Edvins karaktär. Med på ett hörn. Nu är det han som kastar pennor i bakgrunden. Vi brukar switcha lite. Liksom. Ja. Som då är Saras karaktärs pojkvän. Det är en coming of age-berättelse om... Det smärtsamma. Okej, du har känslor. Om längtan och sorg och allt däremellan. För din del då, för det känns som att det här blir liksom, här är det en större roll. Känns det liksom att det är din tur nu? är det det som händer? Ja, alltså jag har längtat efter det sen jag var liten liksom. Så för mig är det jättestort och jag är sjukt tacksam för allt jag har fått göra hittills. Men jag jag la mig ner på golvet och grät när jag fick den här rollen liksom. Wow. Kan du berätta för Bära vem det är som gör den här filmen? Sigge Eklund. Ja, men det såg jag faktiskt. Vi kollade lite trailer. Ja. Jag är väldigt fascinerad och fan av Sigge Eklund. Jag undrar hur var det att jobba med honom liksom? Ja, alltså men... Förlåt, jag kan bara tänka på jag kan bara tänka på att du liksom idoliserar Sigge. Det är så kul för jag fick en helt ny bild av dig. Alltså, ja, det är lite off-brand. Nej, men Bära off-brand. För din brand är kebab, brorsa. Bära älskar ju Alex och Sigge. Och Alex är otroligt konflikträdd. Så att när jag träffade Alex, då sa jag, hörru, du måste vara med i min podd. Och då vågade han inte säga nej. Och det var ju väldigt, väldigt kul för dig. Ja, så han var här. Bära, han är klok, han är djup, han är helt otroligt. Gud, vad fint. Gud, måste kolla på Alice, han satt och spelade det. Jag älskar hans deras djup och deras sätt att prata, deras storytelling, hela den biten. Ja, men det har ju varit väldigt fint typ att de kvaliteterna som Sigge tar med sig in i. Jag tänkte bara, du pratade lite som Sigge Eklund. Det har varit väldigt otroligt, fint att de här otroliga fantastiska stunderna. Tillsammans. Nej, men han har ju den där han har ju där, när man hör honom har han ju den där storytelling rösten. Han är en otrolig berättare. Han är en otrolig berättare. Kanske en av de bästa.
faktiskt. 100%. Alltså jag är golvad av den mannen. Och alltså dröm att få jobba med honom. Sen alltså det är klart att man från början var skeptisk, alltså om jag ska alltså man var så här, okay, nu ska då Sigge Eklund komma in och regissera, så det är ju inte bara att ställa sig bakom en monitor och peka lite, nej. Liksom. Men han har ju grävts in i berättelsen och i karaktärerna och har varit som besatt, precis som Michaela som skriver manus. Shoutout. Yeah. Nej, men det är verkligen ett hjärteprojekt för alla. Men jag måste fråga, var han med och castade det här? Eller hur, typ du som då sa att du bara, jag la mig på golvet och grät, kan inte du bara berätta dels hur din resa varit in i det här och hur går det till när man ska få en sån här roll? Ja, nej, men för jag provfilmade först för Saras karaktär. För att jag var för gammal. Liksom. Eller ja, det var vad rollsättaren Fredrik sa till mig. Shoutout till Fredrik. Det är jävla gjort. Det var vad han sa. Men, skoja, vi älskar Fredrik. Ja, ja. Nej, men, och sen så ångrade de sig. Jag bara så här, ah, men, vi vill att du ska testa för Agnes som är huvudrollen. Och han var så här, det kommer aldrig gå. Alltså, så här, men du är testa, liksom, kom in. Ta på dig någon, så här, någon hund. Sa han, det kommer aldrig gå? Nej, men, alltså, först sa han, du var för gammal. Det kommer inte säga till en tjej. Så han bara, det kommer aldrig gå. Men han var så här, ah, men det alltså, du är nog för gammal, men vi vill testa. Så hade jag tog på mig någon, så här, alltså, typ någon randig tröja för att det kändes lite yngre, så satte jag på håret och såg. Hon kom med så Fortnite ryggsäck. Ja, det var det. Tack till svenska. Ja, så öron uppe och så. Nej, men ja, och så kom jag dit, fick jag spela mot dig då. Det här var, alltså, från mitt perspektiv. Och du hade ju redan rollen då. Ja, ja, precis. Det var klappat och klart. Det var klappat och klart. Det finns en rolig historia som Michaela Hamilton inte vill att jag berättar. Ja, då vill vi såklart att du ska berätta någonting av det här. Får jag? Har jag godkänt? Ja. Mm, det var faktiskt här på Gran... Hon satt där som en gladiatorkung och gjorde tummen. Det är okej. Nej, det var här på Grand Hotel, så sa Michaela, vi hade haft ett möte, hon hade berättat om det här otroliga manuset för 2 år sedan. Och jag var hooked direkt liksom, men försökte spela lite svårt, tror jag. Och sen så sågs vi här på Elle-galan 2022 och så sa Michaela, nu börjar vi kasta. Och jag sa, ah, vad kul, jag hoppas det blir av. Och hon tittade på mig med liksom mörker i blicken och säger, om du inte gör den här rollen så vrider jag bollarna av dig. Oj. Och för er som inte vet så pratar vi om Michaela Hamilton som har skrivit den här. Ja. Vi fick ju äran att träffa henne igår. Otroligt. På en liten förgrej på ett hem. Och då var både min och Berras grej att det kändes som att vi var hemma hos henne. Mm. Alltså vi bara, vad är det för ståtlig kvinna med pondus som kommer in? Och det kändes som att vi var liksom skyldiga henne pengar. Ja, det var vi var undersåtar. En av mina bästa vänner, Michaela. Hon är drottningen. Ja, men det var verkligen. Det förvånar mig inte att hon sa det till dig. Ja. Det var on-brand. Så jag hade rollen och sen så skulle jag liksom testa mot lite olika skådespelerskor. Liksom, vi kände ju också varandra innan då. Exakt. Vi hade gjort 2 projekt redan. Ja, just det. Och Felicia kommer in och blåser väggarna av rummet. Alltså det är, hon gör en sån provfilmning som är liksom... Den är historisk, tycker jag. Det var faktiskt helt sanslöst. Kan ni berätta lite vad den gjorde då? För nu vill man ju men veta mer. Men jag ska också att alltså, det är ju tack vare att vi lirar som det går. Nej, men det var en väldigt emotionell scen. Det skulle skrikas och gråtas och ja, men, knuffas. Och det var möjligt. Och Felicia kom in och liksom lägger in nya dimensioner i den här scenen. Det var otroligt. Jag var inte ett dugg förvånad när det visade sig att hon hade fått rollen. Jag gick verkligen in och jag bara, jag kommer ändå inte få det, så nu kan jag typ ändra om allting. Och just det, du gick in med premissen att Karlsson hade sagt, det kommer inte gå. Men vad kände du då när du gick därifrån? Nej, men alltså eufori. Alltså adrenalin. Jag visste, när jag gick därifrån så var jag såhär, det här är min fucking roll. Alltså nu jävlar, tänkte jag då. Ja, men det visste vi alla. Det visste vi alla. Men liksom, när ni ska skrika och gråta och sådär, hur gör ni för att, är det så här, och 1, 2, 3, kör, så bara, alltså hur hittar man det här? Ja, det är exakt så. Men fan, du? Nästa dag. Du kan mejla oss på Norrplaya. Ja, nej, men jag menar bara, jag kan göra bättre än det. Det var mitt bästa. Okay. Ja, ja, ja. Men jag tänker bara... Du körde bara en fart. Ni bara, oj, det var inte det bästa. Han har mer. Han kan. Nej, men jag menar bara, hur, alltså just så här, gråta emotionella. Hur liksom, för det finns en onaturlighet att göra det. Jag tycker du är otroligt begåvad på det. Jag avundas dig. Ja, men det är konstigt där, för jag föredrar ju nästan att göra den typen av scener. Jag tycker typ att det, alltså jag vet inte, det är någonting väldigt frigörande i att här, leta efter det i hos sig själv. Det är lite rage room över det hela. Ja, verkligen. Det är typ rage room. Alltså det är verkligen det, fast i olika tappningar. 100%. Mm. Kan ni båda liksom gråta på beställning?
gör inte det här mot oss. Nej, det behöver inte göra det nu. Okej, skönt. Men ni kan göra det. Ja. Det är det så. Finns det här, alltså jag vill säga använda det i typ relationer och sånt. Aha, du vill gaslighta din partner eller så. Om jag och Berra ska spela in och vi ska prata om hur vi ska äta till lunch, då vill jag kunna gråta mig till en pokeball. Ah, jag fattar. Men är det, finns det liksom en teknik bakom det eller är det bara grejer man kan? Gräver ni fram någonting i något med gammalt minne? Jag tror att det är lite olika beroende lite på vad det är för scen också. Eller? Ja. Ja, men jag ska inte ljuga. Alltså, det finns ju någon typ av teknik. Alltså, det finns ju olika typer av scener. Ibland är det scener där man på riktigt hamnar i någon sjuk liksom, grej som känns nästan övernaturlig när man typ får kontakt med något konstigt och bara bryter ihop. Sen finns det ju gånger när man inte hamnar där och behöver hitta på något. Och då finns det ju sätt att göra det på. Dels finns det ju hjälpmedel, tårstift och man kan blåsa in såhär mint i ögat. Jag måste köpa tårstift. Så bara vänder dig bort. Jag har faktiskt testat med bara Carmex. Läppbalsamgrejen, funkar skitbra. Oj, men det låter inte så hälsosamt. Men du sätter lite så här bara under ögat. Men det påverkar inte synen eller så. Nej. Oj, jag måste hålla för jag fick ont här. Men du kan ju också bara strunta i och blinka. Ja. Ja, för då kommer tårar, det är sant. Men då är gråtsig, man kan inte vara så här. Men det kommer ta tid innan man bara... De bara avbryt. Vad vill du ha till lunch? Men avslutningsvis då, om ni båda ska få säga varsin sak, Edvin, du får säga någonting om Young Royals, okay. Och du får säga någonting om en del av dig till svenska folket som nu, Young Royals kan man ju se nu, för när det här sänds då har ju den sista avsnittet kommit. Och sen i maj då så är det dags. Men vi börjar med dig, Edvin, Young Royals sista säsongen, vad vill du säga till alla fans? Ja, men nu när sista avsnittet har gått och ridån är nere liksom, tack så jättemycket för att ni har tittat och supportat genom åren. Och sluta inte, utan fortsätt, kom på fortsättningen för de här karaktärerna och fortsätt kämpa för kärleken. Fint. Wow. Och fortsätt titta på det vi gör tillsammans, ja, till exempel gärna. Till exempel en del av dig. Och en del av dig då, Frisa, vad kan man förvänta sig? Man kan förvänta sig skådespel i världsklass. Right back bars. At you. Bars. Nej, men man kan förvänta sig en emotionell berg-dalbana och förhoppningsvis så ska man väl bli berörd. När kommer en, sorry, vår eller maj? I maj. Visst är det maj? Har vi gått ut med datum? Får vi säga det nu? Ja. Ah. 31 maj. 31 maj, wow. Liksom inled sommaren, yes, med en emotionell berg-dalbana. Det är verkligen en katapult. En katapult? Rakt in i sommaren. Rakt in i sommaren. Det är faktiskt på riktigt, jag sa det nu för några minuter sedan i en annan intervju. Jag har varit otrogen. Men att så här, det är faktiskt på riktigt få filmer som greppa tag i publiken som den här filmen gör. Ja, vi såg den för typ en vecka sedan och jag hade puls på 140 genom hela filmen. För fan, för fan. Wow. Och inte nog med att ni två är med i den så är också Sara Larsson med i den. Det är så det är mycket att se fram emot. Ja. Vi är skittaggade och tusen tack. Otroligt. För att vi fick tack. Tack. Stort tack. Tack. Lycka till. Jag kommer tillbaka om två år igen. Du är välkommen. Ja. Vi är alltid besiktningen. Det ska bli lätt. Den blir vi inte av med. Tack så jättemycket. Stort tack så mycket. Tack.